Och det har alltså vräkt ner. Ni som missade inledningen. Ni missade det första skyfallet sommaren 2018. Och det var blixtrar och dunder. Nu verkar faktiskt som att solen är på väg tillbaka. Vi är igång med Hammarby mot Trelleborg. Borges med en vobblande boll. Oj, oj. Där kommer Jovanovic. Sätter bollen på Hymet som rusar mot Borges. Kan han komma in i straffområdet? Kan han komma förbi brasilianaren, så är det en ypperlig målchans. Tar sig förbi. Lyfter han in bollen. Det finns inte så många spelalternativ. Och då kommer så småningom inlägget och det är missriktat. Hymet vinner bollen tillbaka. Starkt spelat. In i straffområdet. Jovanovic. Vila. Dessutom en blytung, svår ska vi säga, omstart här nu efter uppehållet. Andersen touchar försvarare och blir till en riktigt vass målchans. Här kan det öppna upp sig. Tankovic, intressant för Hammarby med Barney på väg framåt. Blomqvist med ett långt ben emellan. Sandberg trycker på i andra våg. Kommer långt, kan han skjuta? Nej, han väljer till Hamad istället. Hörberg igen då, på Brorsson den här gången. Då ligger Fenger perfekt i ryggen på Trelleborgsanfallaren. Det ger en signal för Junior att starta det här. Djurdjic in. Djurdjic tar ett avslut. Han försöker vrida bollen mot det bortre krysset. Fin aktion av Sebastian Olsson. Sen har man den där lilla enkla grejen kvar egentligen. Och då tappar man bollen. Ger Hammarby momentum. Här är det öppna ytor. Barney på väg framåt. Tankovic vill ha bollen. Där kommer Hamad och spelar den utanför! Här rullar de upp. Barney, Hamad. Det är så fint. Återigen på Trelleborgs misstag tar man sig fram. Första löpningen, Djuric bara för att öppna egentligen. Hamad på borten, den där måste du sätta. Den touchar väl någon på vägen fram när Barney skickar in bollen. Frispark dömd. Stämmer. Tankovic och Paulsen står båda håller i bollen. Ingen vill släppa bollen. Tankovic tog den till slut. Ja, rätt komisk situation. Då går kapten Hamad dit och pratar med de här två frågor. Vem är det ska ta den frisparken kanske? Det finns en förväntan hos publiken. Det är 30 minuter spelat snart. Och Paulsen ger upp frisparken och det är Tankovic som tar hand om den. Fingertopparna på Marco Johansson ut till. Nej, är det ingen hörna? Nej, och ribba va? Är det ribba? Titta på den en gång till. Ja, svårt att få den där över muren och sen får den att dyka. Och, ja, tror att det är ribba. Det är ribban. Dennis Hymet, fostrad i Malmö FFs pojkskola, fotbollsskola. Inne på planen. Han söker sig in i straffområdet. Det är Jovanovic som tar eget avslut istället. Men Hymet. Snabbt slaget frispark. Där kommer Tankovic. Tankovic är på väg framåt. Vilket skott han får på med det. Får ingen, den dyker inte ner. Bra läge naturligtvis, men också en Blomqvist som spelar lite oortodoxt försvarsspel ska vi säga. Lägger sig framför bollen. Titta här, fin yta Tankovic. Bra läge, kliva in och trycka av med högerfoten. Lägger sig ner, tvingar honom att skjuta högt. Sandberg. Hamad. Kommer ett nytt lyft. Borges ställer till med problem. Barney lägger upp bollen för ett avslut. Och det blir lite panik i Trelleborg innan Kofi Sarkodi kan lägga bollen ut till Nyhammarbyhörna. När vi går in på stopptidsminuten som återstår. Ja, Borges med inspelet svårt på ett tillslag. Hittar den där ytan, han gör ändå. Barney ska jag säga, kommer inte riktigt till avslut. Och det är Nyhörna. Varför ska inte Junior testa skott när det gick så bra i förra matchen? Johansson är med på noterna. Olsen stannar kvar högt upp på planen. Nytt inlägg kommer. Hamad den här gången.
Och Georgic är där och blir lite irriterad på Nilsen, dansken, och det blir ingen inspark. Ingen fast situation heller av det hela. Domaren dömer ut första halvlek som började med en knall och avslutades, inte med Oskar, men i alla fall en viss press från Hammarby för 1-0 i matchen. Marni får bollen i retur från Sandberg. En väldigt fin fot Sandberg, sätter ofta bollen rätt. Hamad, bra skottläge. Magnus Anderssons första ingripande blir att nicka bollen till hörna. Junior får använda sig av Andersen. Och där kommer skallen så när. Han får skallen på bollen. Rätt ruggig miss i första halvlek. Georgic. Sarkodi mellan. Kommer läget, Tankovic lägger upp bollen. Här kommer 1-0 för Hammarby! Tankovic gör mål för tredje matchen i rad. Titta hur många alternativ man har. Tre spelare runt den egentligen. Hamad med en magisk passning, ska vi säga, på en Tankovic som ju är iskall i avslutet. Housefintar ner Magnus Andersson. Sandro via Sarkodi in vid förkort i stolpen. Och ju ser ju själva att Trelleborgs målvakten är där med ben, men kan bara toucha bollen vidare in i eget mål. Kan bli mer här. Sandberg på väg framåt. Och Johansson får rädda. Ja, Barney har självförtroende, han satsar på skott. Vill komma till ett avslut. Lyckas inte med det, det kan bli något. Och Sarkodi står och drömmer. Han står och drömmer och Andersen bara stjäl bollen. Dansken väg vidare mot Sandberg som hittar in till Tankovic som är glödhet. Pode, Marcus Pode. En av de äldre spelarna i Trelleborg på väg in. Svensson är på väg in för Hammarby. Tekniskt nummer. Hamad är på väg in. Hamad skjuter. Och vikt platsen ute till höger i cement. Här kommer han igen. Sandberg pumpar nytt inspel den här gången mot Svensson som skjuter på en rad Trelleborgs ben. Tankovic. Liggande boll förut även om man inte gjort den här matchen än så länge. Svensson ökar boll på Georgic och Johansson förnekar Georgic det tionde målet. Flygande anfall. Oj vad fort det går. Spelar i fart hela tiden, får bollen. Georgic kan välja sida, kommer naturligtvis välja sin högerfot. Ett byte som är populärt på många sätt när Hammarby spelar hemma på Tele2. Kennedy Bakircioglu. In framför mål, här kommer Hymet. Hymet får skott och vilken räddning av Ilan! Och vilken strålande möjlighet av Hymet. Vilken chans de får, knappt före slutsignalen. I Trelleborg. Och så öppnar det åt andra hållet. Och då kommer Kennedy. Bakircioglu.
Här kommer Trelleborg visa att man kan spela sig fram absolut. Och man visar att Umet, vilken straffområdespelare, vilken bra match han har gjort. Bam, ner med den i marken. Svårt avslut. Vilan urstark i duellen. Det är... Marco Johansson får briljera igen. Och så här på slutet så börjar det droppa in målchanser. Junior. Istället kan Hammarby komma. Det är 3-1. Det är 4-1. Det finns alternativ för Tankovic som lämnar över till Kennedy som håller i bollen. Spelar den snett inåt bakåt till Svensson som sätter bollen. Ja, den är skyhögt över. En målhungrig Djurdjic. Och där går signalen. 1-0. Hammarby vinner. Men det blev dramatiskt när Trelleborg fightades in i kaklet för en poäng. Dramatiskt in i det sista, absolut. Även om Hammarby var steget före matchen igen. Han vill berömma Trelleborgs insats. Kommer hit och försöker verkligen spela fotboll. Försöker straffa Hammarby med de resurser man har.